Hej, hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och ni har kommit till min serie där jag spelar The Hunter Primal Early Access. Nu så blir det så att vi har spelat lite, det blev lite avsnitt nu i den här serien har det gjort. Men som sagt, jag brukar göra ett avsnitt när det kommer en uppdatering och de uppdaterar faktiskt det här spelet rätt ofta. Och det är roligt tycker jag. Gör lite ändringar och lägger till lite nya saker. Så det är positivt. Så det börjar regna nu också. Räcker det inte med att det regnar alltid när man spelar Minecraft? Nej, men som sagt, det har varit en uppdatering har det varit. Och bland annat så har de lagt till några nya saker har de gjort. Sen har de gjort lite ändringar också. Sen har de fixat lite buggar som har varit innan och mest krut har de väl lagt på multiplayer-delen och jag har förstått att rätt det som jag har fått fram. Men de har bland annat lagt till i alla fall att PvP ska väl tydligen vara tillgängligt nu i multiplayer. Och sen har de väl även lagt till lite nya achievements i multiplayer. Och sen när det gäller både multiplayer och vanlig singleplayer då så har de ändrat ljudet, lagt in nya ljud tror jag till och med på Triceratopsen. Så det skulle bli roligt att höra när man hör dem första gången och inte riktigt vet vad det är man hör och var livrädd. Och sen har de ändrat bland annat lite på att när man spånar nu så ska man inte kunna spåna i närheten utan någon dinosaurie. Det hände rätt ofta tyckte man kunde spåna precis egentligen T-Rex exempelvis. Och på tal om T-Rex så har de även ändrat beteendet hos T-Rexen nu. Som jag hade haft lite nytta av i förra avsnittet är det att T-Rexen stannar kvar. Eller den tar mycket mer skada nu. Innan den börjar fly. Det vill säga man behöver inte döda. Eller han har inte mer liv. Utan innan han börjar fly så tar han mer skada. Och det är gjort enbart bara för att man inte ska behöva göra så som jag gjorde sist. Och jaga den runt halva banan. Själva tanken. För det var ju lite så. Att det blev så sist. Och sen har de även ändrat lite ikoner och sånt där på kister och på kartan och lite smått och gott. Oj. Nu hörde jag någonting här. Vi kan titta på vi har lite saker för jag har spelat lite sen sist har jag även ändå hunnit med. I och med att vi förlorade alla saker sist. Vi ska se, jag ville bara kolla först vart vi spånade in någonstans. Sen har jag även, som sagt, samlat på med rätt så mycket vapen har jag gjort. Jag känner väl ammunition och sådana här saker. Och sen likadant kläder är jag väl väldigt nöjd med det jag har nu. Och för det här avsnittet har jag väl egentligen inget direkt planerat, men vi ska se om vi inte kan hitta lite action. Om inte annat så ska jag marka ut det där stället. Nu ska vi ta oss dit så får vi se vad som kommer att ske. Nu ska vi ta och ladda de här vapnen också för säkerhets skull. Ska vi se vad framme på den här sajten här, ska vi se vad det är i de här kistorna, för det är någonting vi kan ta nytta utav. Den där egentligen, den kistan är ammunitionen. Är det. På väg hit så jag har inte bara smyge hit utan jag har även gått väldigt mycket hit bara för att se om vi kan se någon dinosaurie och jag har varit lite förvånad. För den biten så har gått så bara hittat ett spår. Och det var från en tjej var det. Det var en
T-rexhona. Eller en Tyrannosaurus rexhona. Men och det spåret skulle vara ganska färskt faktiskt. Men vad jag kunde se så såg jag ingen T-rex lustigt nog. Jag stod uppe på en höjd så jag vet inte riktigt vad det där kan ha varit för någonting. Så jag vet att jag har en T-rex här någonstans utan att riktigt ha koll på vad är det där? Shotgun. Och nu går det stapla saker här nere också. Positivt. Får det sätta det siktet på. Nej, det gick inte. Shotgunen har vi inte plats för. Jaja. Lite. Det hade ju varit roligt att kunna ha rödpunkt på den bussen, men det kan jag tydligen inte. Men det står ju att det bara är ett rödpunktsikte för shotgun visserligen. Men som sagt, det ska vara en T-rex någonstans här i närheten och jag hoppas väl att jag får syn på den innan den får syn på mig. Jag tror det är fjärde eller femte gången faktiskt som det regnar nu när jag har gått den här lilla biten. Sikten blir ju lite sämre faktiskt. Jag går inte påstå något annat. Men här verkar det vara rätt lugnt. Oj, vad lite liv jag har nu, ser jag helt plötsligt. Varför har jag så lite liv? Kan inte minnas att jag har gjort någonting. Ska vi se här, vi har en triceratops här framför oss som vi inte kan ge oss på den. Jag har faktiskt hört lite ovanliga ljud ifrån, jag tror det är de nya djuren, men vi ska se. Han anfaller ju! Där ja! Det gick åt många skott faktiskt. Det kändes som att de första skotten var rätt hyfsade bra ändå. Men jag hörde ett... det började med faktiskt att jag hörde ett nytt ljud som jag inte hört innan. Så gick jag efter det. Och då visade det sig att det var en triceratops. Gjorde det. För till början med så spårade jag faktiskt den där... T-rexen som jag visade då. Men jag tror vi ska börja med, innan vi går fram till här ska vi kolla hur mycket skada han har att ta. För de är, enligt mig i alla fall, så var de här första två skotten bra. Ja, de var bra. Om ni tittar på sårs, det är som sagt, de är hjärta eller lunga. Sen de andra skotten, de satt ju överallt igen. Så det här är väl, om jag inte, ja, hjärta, lunga som sagt. Jag tror att de, jag tror faktiskt inte ärligt talat att jag hade nog inte behövt skjuta mer skott. Utan den här hade nog för blött helt enkelt. Jag vet jag inte, nu räknar inte jag, men jag vet ju att jag sköt ju mer än 5 skott i alla fall. Ska vi se om vi kan. Få tag i den här också. 8 träffar! Oj!
Men inte sköt jag 8 skott. Sköt jag så många? Kanske jag gjorde. Borde få någon bra bild med den här nu. Kan han gapa stort? Ja. Tjup! Nähä. Recept då. Sådär. Nu ska jag se det. Vi ska se här. Jo, jag laddade om bussar, ja. Men vi ska titta en annan sak här nu. Går det ta och... Ja, jag vet vad det är för ammunition. Går det ta och gör sådär. Jaha, nu går det stacka mer. Innan gick det bara stacka 28 skott. Gick det göra. Nu går det tydligen stacka ännu mer. Det gör ju ingenting. Men vi ska se, som sagt, om vi inte ska kunna hitta på något mer. Men som sagt, jag vet att i det förra avsnittet så sa jag att jag var lite tveksam till den här bussen och döda en T-rex med. Men det är ju självklart i alla fall att en Triceratops är ju inga problem. Och jag inte minns fel så var det här den första Triceratopsen som jag sköt på video, tror jag. Och som ni såg nu också, så efter de första skotten så försökte han attackera mig. Det är ju också en ny sak som de har lagt in. Inte i den här uppdateringen, utan för några uppdateringar sen så lade han ju in det. Och då går ju även till attack om man går för nära dem, om man inte skjuter på dem. Jo, förresten, en annan sak som jag kommer tänka på när jag gick här, det var det att det har ju diskuterats lite länge om att det ska komma någon dinosaurie i någon uppdatering. Och nu är det väl så att tillverkarna själva har gått ut med att tidigast alltså, det kommer någon ny dinosaurie i spelet, kommer vara i månadsskiftet februari-mars någon gång. Kommer det vara, kommer de släppa en ny dinosaurie. Och de själva, vad de har skrivit är att de jobbar just nu med 2 stycken olika dinosaurier. Men de kommer släppa, som sagt, en utav dem i månadsskiftet februari-mars. Och det kan vara spännande, det kan man spekulera vad det kan vara för slags dinosaurier. Men det här, som sagt, det verkar inte gå så där jättebra. Jag hittar inga vidare spår. Inga färska spår i alla fall, lustigt nog. Och som sagt, inspelningstiden ser ut att rinna iväg för min del. Jag har inte tid att sitta mycket mer länge faktiskt. Och spela in. Men vi ska väl... Se om vi inte kan gå ett litet tag till och se om vi hittar någonting. Det som har varit lite förvånande faktiskt, om jag har suttit här ganska bra tag och spelat in här nu off-cam. Och det som har förvånat mig lite, det är att jag inte sett ett enda raptorspår. Eller gjuta raptorspår. Har inte gjort. Och det brukar det ju vara drösvis annars, tycker jag. Brukar man ju springa på i tid och otid. Men som sagt, om det här spåret är mer 60 minuter gammalt, då är det inte sådär mycket mer lönt att gå efter faktiskt har kommit fram till. Speciellt när man inte har spelat, eller när man har spelat en längre tid, för då visade det sig att det där spåret kan vara hur gammalt som helst. Tyvärr. Men som sagt, gjutaraptorer har blivit lite fundersam över. De kanske har ändrat den inspårningen i spelet helt enkelt, att det inte spånar så många. Eller så kan det vara så att jag har haft så pass otur och inte hittat några. Därifrån kom jag ju. Ja, det var ju inga spår i alla fall.
Jo, som sagt, eller kan det vara så att jag har haft så pass mycket otur att jag inte hittat några. Men som sagt, jag tror vi tar och rundar av det här avsnittet där det kommer bli lite kortare tyvärr än i vanliga fall. Kommer ni göra. Och tyvärr så hände väl inte sådär jättemycket då. Men det är sådana dagar det också. Men vi hittade en triceratops i alla fall. Vi kunde ge oss på det. Blev väl inte sådana jättelång jakt på den visserligen. Blev det inte, men så är det ibland i det här spelet. Jag kommer fram till att ibland hittar man jättemycket och ibland hittar man ingenting. Nu spårar ju den här baklänges helt plötsligt. Det är inte sådär jättepositivt. Inte om man vill jaga. Och sen som sagt det här, den här sjukdomen som jag kommer fram till i det här spelet. När du har pilbåge och har precis börjat att spela, då är man, ser man upp för precis allting. Då är man så försiktig och rädd att man ska bli dödad. Men så fort man har fått lite bättre kläder. Det här är inte samma T-Rex. Så fort man har fått lite kläder och lite mer vapen så blir det genast skillnad. Om ni tittar på de här T-Rex-spåren, det spåret som är där uppe, det lyser sådär jättemycket rött. Som ni gör runt det, då är det ett spår man följer. Och där det är sån här liten skugga över, så är det ett nytt spår. Och det var ju en T-Rex där uppe och här är det också en T-Rex. Nu ska vi se hur gammalt det här är. Ja, det är också över 60 minuter tyvärr. Men som sagt, jag skulle vilja ta och avrunda det här avsnittet och gilla, kommentera vad ni tycker. Tyvärr som sagt så blev det ju inte sådär jättemycket, hände inte sådär jättemycket i detta avsnitt. Men som sagt, om du ändå vill se mer utav mig, det finns så mycket mer på den här kanalen än just The Hunter. Så glöm inte att prenumerera. Ska vi se om vi inte kan hitta på några bättre avsnitt än just det här då. Oh, svamp. Men som sagt, jag skulle bara vilja avsluta nu också. Hej då! Och hoppas vi syns igen i nästa avsnitt.